Det är minst sagt en stenhård konkurrens på moderkortsmarknaden just nu, och i samband med Intels lansering av Haswell så har alla tillverkarna släppt på de här hämningarna de har haft i flera månader nu och bara lanserat nya modeller i drösvis. De flesta av de här stora tillverkarna ligger på en 10 olika modeller med bara Z87 styrkretsen, och det är svårt att sticka ut från mängden. Asrock gör ett ganska bra jobb med det här faktiskt. Vi har ju rapporterat lite om det här tidigare, deras Z87 OC Formula. Ett moderkort som faktiskt kan bada, eller ja, inte riktigt bada, men det är till viss del vattentåligt. Som ni ser här har man en demo där man låter vatten rinna över moderkortet, och det här skulle ju givetvis inte vara möjligt på ett vanligt kretskort med ström i sig, för att då blir det ledande helt enkelt med alla de öppna banorna. Det man har gjort på det här moderkortet är att man har vattensäkrat det med en conformal coating, vilket då är ett ytskikt som man sprutar över hela kretskortet för att skydda de olika kretsarna. Man kan faktiskt se på här att det ligger en glansig yta över alla kretsar just som skyddar mot vattnet, och vi ser att det rinner av ganska enkelt här som på teflon nästan. Det som är väldigt viktigt att nämna här är att alla komponenterna på moderkortet är inte vattensäkrade. Ser vi på PCI Express-platserna till exempel, så måste ju de vara ledande där du stoppar i ditt grafikkort. Så att hade vi hällt vatten över moderkortet rakt ner i de här portarna, så hade det nog inte slutat så lyckligt. Och likadant är så, ditt grafikkort är ju fortfarande inte vattentåligt. Så att det går inte att sänka det här systemet i vatten, men likväl, spiller du på det, eller kanske ännu viktigare, håller du på med överklockning, exotisk kylning och får kondens och så liknande och så vidare, så bör du vara betydligt säkrare med ett moderkort som har den här vattentätningen än ett vanligt kort. Lite av den anledningen så kan vi faktiskt fråga oss varför det här inte har skett tidigare. Vi ser förvisso att prislappen på det här kortet ligger på runt 2700 kronor som det ser ut nu, så att det är ju en ganska påkostad historia, men då är det ändå ett överklockat moderkort med en hel del annan funktionalitet också. Så att ett intressant sätt av Asrock att urskilja sig från konkurrenterna på marknaden, och om det här kan bli någonting för aspirerande överklockare som vill testa lite värre kylning, det återstår ju att se, men helt klart ett intressant koncept med vattentätt moderkort.